Tjena vloggen! Då har vi lördag morgon här. Hunnit vakna, tagit lite sovmorgon, käkat lite frukost, kaffet ska ner. I koppen idag så är det bara en Honduras. Fair trade, riktigt fin smak, mild och rund. Planen här idag var att ska försöka få gräsmattan klippt, tvätta av bilen. Jag ska göra allt i min makt för att få ut hojen, i alla fall starta upp den här utanför. Så då får ni haka på och kolla in det. Men jag åkte på att vakta den här prylen, så nu hänger vi lite och chillar. Hon chillar. Jag väntar på att hon ska pigna till. I övrigt får vi se vad dagen har att ge. Vi hörs. Tjena. Då har vi just klippt klart gräsmattan. Gick ju nice, årets första gräsklippning. Och vad gör man inte när batteriet håller på att ladda och inte hinner färdigt? Jo, då fick jag äntligen ändan ur vagnen och tog fram hojen. Står den på uppfarten, ska bara tvätta av den. Har till och med hunnit med en första runda runt kvarteret och ner på stora vägen, så att är det skoj. Riktigt rolig grej, MC alltså. Är det någon som tittar på vloggen och kör hoj, hojta till, dirr, ta mig en runda. Kan åka på och kolla in den när den står ute också. Det är en Augusta 675 i alla fall, årsmodell 15. Ska vi se. Hade man precis slagit på kaffemaskinen här för man väntade på Patrik. Han skulle ut och testa sin hoj idag. Men nu står han strandsatt på Årstafältet. Han hade glömt dra åt bakhjulet. Så då ger vi oss ut. Räddningsmission. Ska vi bara se till att vi har med oss verktyg. Där. Bil. Plånbok. Everything. We got it. Ching ching. Räddning. Sitter Patrik. Vadå, vad har hänt? Du har bara glömt de här. Nej, man tryckte på lite. De vres, alltså de här var inte åtdragna. Så när man trycker på så dras liksom hela hjulet så tar emot här. Ja, okej, okej. Ja, men jag har grejer. I got it. Vad sa du? Det var molnigt idag. Det var ju molnigt fram tills. Sådär, nu löser vi det. Sådär ja. Nu är Patrik på banan igen. Och vill fixa hans cykel. Där drar han. En riktigt snabb cykel. Kan vara en av de lättaste cyklarna jag har känt på. Fixy, stylig. Där drar han. Tjena Patrik, se som ett tag. Ja, nu är det så här först en dit också som gäller. Patrik, vi är inne ju.
Hey lil mama, would you like to be my sunshine? Nigga, touch my game, we gon' turn this shit to Columbine. Ice on my neck, cost me 10 times 3. $30,000 for a nigga to get free. I just hit Rodeo and I spend like 10 G's. I just did a show and spent the check on my mama. When I go and make it, I might run up to my mama's. Then I keep like 10 phones, then I really never know. All these niggas clones tryna copy what I'm on. Nigga, get your own, tryna pick a nigga bone. Wait to brother skip, boy, I had a good day. Got your PCS, trapping, boy, I'm making plays. Vet du ska ligga före oss, eller om jag leder? Jag har ingen aning vart han är. Han cyklar ju cykelvägarna. Jag är tvungen att hålla mig på bilvägarna, så att... Time will tell. Eller grej, jag har inte gett upp än. Go, go, go! Ingen ögonblick. Vem vann? Patrik eller jag? Nej. Jag vann verkar som. Ja, ja, vi vann i alla fall. Väntar vi på Patrik. Hoppas han inte blir stående sen. Fingers crossed. I mål. Yeah. Den ser ju riktigt snabb ut i alla fall. Ja, oh, för fan alltså. Det är solid. Satt det kvar nu? Ja. Uh-huh. Okej. Okay. Jag trodde det var bakom mig, så jag får vänta på. Jaha. Uh-huh. Ja, jag tänkte... Tjena, vloggen! Då har Patrik varit förbi här på en eftermiddagsfika och han är just lämnat. Han skulle iväg på någon födelsedagskalas utan förstånd, så att han var bara ute och testkörde sin cykel och det gick ju bra till slut. Wow, vilken cykel! Finns tydligen värstingmodeller på vanliga cyklar också. Jag har ju bara varit insatt i motorcyklar och hur man ska tänka där. Cyklar har jag bara sett som ett annat transportmedel, likt en buss eller liknande. Men, nu har Joel ringt här också. Jag väntar bara på att min telefon ska laddas upp lite, så kan vi röra oss. Fiskar vi upp Joel, ska handla lite och sen troligtvis rör vi oss förbi Bun Meat Bun och köper lite burgers. Det blir nice. Men, vänta på att luren ska laddas upp först. Go, go, go. Sen rör vi oss. What's up? Jo, lite bak i vloggen. Ja, vad händer då? Nej, inte mycket. Jag är superhungrig. Mot Bun Meat Bun, eller? Bun Meat Bun! Go, go, go! Nästan full tank. Och vi kommer fram till Bun Meat Bun och så kommer vi hem. Okay. Vet du vad du ska ha? En shake i alla fall. Det ska vara shake. Ka-ching! Bästa! Hej, Olof.